Vet ni var Ucklum ligger? Ucklum, ni vet vad det är. En litet ställe. Har du varit ihop med någon där? Det tror jag inte. Då hade jag känt igen den nämligen, va? Så är det. Alltså jag växte upp i Ucklum. Det är en litet ställe kan man säga. Det står på båda sidor skylten Ucklum så här. Åker man, kan man prutta så har man åkt förbi alltihopa. Så här. Det går väldigt fort alltså. Man la in heltäckningsmatta på 70-talet i Ucklum. Alltså det gick på 200 spänn. Fick man skära bort en stor bit så kunde man lägga in i Stora Höga och Svenshögen också faktiskt. Taxin har ingen framkörningsavgift faktiskt. Utan man går ner och sätter sig och röker i Storms taxi. Finns det ingen ställe att åka till heller. Pappa följer med till skolan varje morgon så där, för han går ofta i samma klass. Så där är det. Jag vet, pappa skulle lägga in sån här, så kan inte vi ha golvjordvärme? Golvvärme också på toaletten för några grannar som hade. Då la han in ett hudsnät och ner 220 volt ner. Och så fick vi sitta och baja med stövlarna på från 74 till 84. Ja, vad hemskt alltså. 1979 ska ni veta så fick vi loss 6000 spänn. Och då var inte loket så känd som han är, som han var för ett tag sedan. Nu är han mindre känd igen. Det är nästan så vi kan få honom för 6000 spänningar. Så skulle han inviga midsommarafton nere vid Ucklums skola, ska ni veta. Då var han där nere och sa, ja vi ska se i Ucklums bordet, välkomna allihopa här. Vi ska hoppa runt granen allihopa, eller stångerna, vad heter, smågrodorna. Och så aktionerar han ut en jordfräs för 400 spänn. Och så skulle han åka upp till Rabbasede marknad och inviga ett cykelställ för 6000 kronor. Så han hade lite bråd i sådär. Men den halvtimman så skulle man vara nere vid skolan. Det ingick liksom. Så jag och min bror Jonas, jag kanske var 12, säger vi. Jonas var 9. Och då ska ni veta att Mats, som ännu mindre, han var kanske 8. Så är det. Man får barn väldigt tätt på landet. En barnvagn kan ha gått i 4 generationers arv men bara var 14-15 år gammal. Det är det alltså. Det är ett inavel, så där kan man säga också. Så här. Oftast när folk gifter sig så städar de bara en sida i kyrkan. Behövs bara. Alla sitter på en sida. De är släkt. Man kan köpa samma present. Ja, tack ska ni ha. Man kan köpa samma present. Men köpa julklapp är bra, för det är mamma, syster och fru får samma klapp. Det är samma människa. Det är en present. Det är billigt, va? Man har oftast en flickvän som kan klättra i trä som en apa. Pappa sa så här, du kan väl kila ner på soptippen Peter och kolla om det finns något kvar. Ja, då hade vi det. Det fanns det aldrig. En gång kommer jag ihåg, då hade pappa sagt så här till mamma. Så här, jag tänkte gå till Walter och spela poker, dra på dig rocken Kerstin. Och mamma, så får jag följa med. Nej, jag ska stänga av värmen några timmar bara. Så där hade vi det. Men 1979, alltså, då var loket där nere och då hade mamma sett Sound of Music, ni kommer ihåg. Och där syr de ju klädet av de här jävla välartade barnen av gardiner. Och mamma hade köpt en stuvbit med plys, gul, kycklinggul plys som hon hade sytt varsin tunika till oss pojkar. Och ett par knickers, för hon hade det mönstret nämligen hemma från Burda eller vad den här tidningen hette. Och så hade vi ett par espandrillos av vinterdäck som pappa inte behövde längre. Mamma var ensamstående, sa jag det. Pappa bodde hemma i och för sig. Det var ju så på den tiden, men han hjälpte inte till så där jättemycket. Och så hade Mats fått en smart liten mussa som man skulle se att han var minst, va? Så vi tog på oss de här kläderna. Vi vill inte hugga, vi går hellre nakna, mamma. Vi visste att de skulle reta skiten av oss när vi kom ner, de här bondpojkarna, va? Men det gick inte. Mamma var ännu farligare. Hon hade en rubank, en stor trähyvel som hon höll upp där, som hon skulle hyvla oss på korsryggen med om vi inte tog på. Ta på den nu! Titta på loket, de bryr sig inte om er! Mamma var från Lysekil. Är någon som är från Lysekil? Varför skriker ni så jävligt i Lysekil? Det är otroligt vad ni gapar. Det blåser väl förmodligen där uppe, va? Så hon skrek med mynd. Hon var jävla stor kärring, alltså. Enormt farlig, alltså. Hon hade eget riktnummer, faktiskt. Ja. En gång hade hon åkt förbi Hedlöf, som de hette, grannar inte, och vinkat ut genom fönstret med ansiktet så. Då ringde de polisen och sa, du åkte förbi en kvinna och monade här alldeles nyss. Så hade vi det. Då hade vi tagit på dem, ja det behövs inte. Så hade vi tagit på de här kläderna, de här gula kläderna, och så sa vi så här, vad ska vi göra nu? Jag ska sminka mig nu! Jävlar om ni skitar ner er med de fina kläderna, då tar jag den här hyveln. Och så skulle hon hyvla på oss. Så vad får vi göra? Det tog ju en timme. Hon skulle ju bredspackla sig och så skulle två lager grundfärg och allt. Så får vi gå upp till sjön. Ja, det får ni. Men jävlar, har ni skitat ner er.
Och vi gick upp till Gårdsjön. Det var 200 meter att gå. Så här, sjö och sjö. Det var liksom ett sänke i jorden. Så här, med lite. Om man tog handen så var det fuktigt i mitten. Det låg lite gräsänder och antiloper. Och några sovsäckar och lite göjs, lite lera och några lite bös och lite löv och grejer. Men för oss och gräsänder var det en sjö. De skulle de muddra den här sjön, ska ni veta. De hade satt i små pinnar runt, sådana gula plastpinnar runt om sådär. Och där skulle de gräva ut 2x2 meter så vi fick ta oss ett bad i det sura vattnet. Så vi inte skulle få någon kroppsbehåring sen resten av året. Hade Stenungsunds petrokemisk industri sett till, så skulle det vara. Och då hade jag tagit med mig, förstår ni, ett blixtskott eller knallskott som heter, om någon har gjort repmånar, gjorde pappa. Det märkte vi ingen. Han var borta en hel månad, ingen märkte någonting. Vi ställde fram tallrik till honom varje dag. Ingen aning vad han var. Kenneth hette han förresten. Då hade han stulit med sig ett sånt blått knallskott hem. Och då sa vi, smäller in sommaren här. Vi skiter i loket, så vi smäller in sommaren här uppe vid Gårdsjön. Så då tände jag på den här smällan och stoppade ner den i det här röret så den åker ner långsamt. Och vilken friktion. Det var det här den åkte ner långsamt. Ni vet, som det finns, som om ni har varit på Kivis marknad, så finns det liksom en liten stålstång och så åker en liten träfågel ner, en liten hackspett ner långsamt så. Lite den känslan var det den åkte, en friktion som inte jag känt sen den dagen, om jag ska vara ärlig alltså. Och det hänger inte på min fru tyvärr alltså. Och så säger Mats, han är den lille då, Mats med de söta ögonen och sån lite parsår och sån där smart mössa på sig och så de här vinterdäckskorna på sig och så det gula. Hur långt skulle vi gå? Vad var det med säkerhetsavstånd? Så, och jag tittar på det, det stod säkert 700 meter nu efteråt kan jag tänka det va. Men då sa jag 7 meter sa jag, vi backar 4 meter och så kommer den dova knallen. Så fraktas det antiloper och gräsänder då. Det finns en Led Zeppelin-platta faktiskt, en kvinna, nummer 4 tror jag, som har en stor rishög på ryggen. Kommer ni ihåg den? Lite den känslan var det på oss. Nu hade mamma en sån här bil, en apambulans, ni vet, en Renault 4L. Limegrön, som har stal sin egen plånbok när man växlade med en sån med krycka liksom så. Så kommer hon åka med den där. När vi står med lera på ryggen. Då åker vi till Loke, det här jävla trähyvel med. Så det gjorde vi inte. Utan då fick vi vara hemma den dagen. Och mamma slet av med polisonganlagen, så jag har inte dem kvar. Och har dem i en plastpåse i frysen. Så varje jul så tar de fram, här är de, din jävel, här är de. Så hade vi det på julafton. Bland annat. Vi har ett band också. Ska ni komma upp eller så vi får igång nu?